Hejsan, Lisa här. Idag blir det lite artjournaling igen. Och det är ett uppslag för Designing Papers. Och jag tänkte att jag skulle göra någonting höstigt och testa min nya Crackled Campfire färg här, en akrylfärg från Tim Holtz. Så ja, det blir lite röd-orange idag. Så jag tar den först och sen fyller jag på med lite mer röda färger här. Också utav Distress Paint som hans akrylfärger heter. Och ju mer rött vi får i bild, desto mer märker man att kameran inte alls tycker om rött speciellt mycket. Men det rättar väl till sig så fort vi får lite annat i bild också. Men ni får ha överseende med att det ser lite konstigt ut med det röda. Ett tag, det fräter ur ljuset lite grann. Jag täcker den här ytan med lite rött här nu då. Försöker få det inte så jätteperfekt. Lite mer av den där nya färgen som försvann lite under. Här ser det mest ut som att det är samma färg alltihopa, men det är lite olika nyanser i alla fall. Så får det här torka lite grann. Jag har kört på med fönen och låtit det torka en stund efter det också. Vi stämplar lite bakgrund. Så jag kör den här bakgrundsstämpeln från Tim Holtz. Det är mycket Tim Holtz på den här sidan idag. Kommer jag inte riktigt ihåg vad den heter, men det står i bloggen på Designing Papers. Så att den släpps samtidigt som det är bloggat. Och lite mer Holtz-stämplar här runt kanten. Alla produkter är namngivna i bloggen så jag kan länka till det blogginlägget under videon. Så är det lite lättare att hitta. Och jag stämplar med vattenfast archival ink. Så att det inte suddas ut och försvinner det första det gör. Och så en lite orange-gul färg där för lite skvätt. Det var ju ändå lite höstigt det skulle vara. Så det varit lite mycket rött. Men in med lite orange också då. Så testar jag här med lite icing paste. Men den var lite för torr och sen fastnade lite väl mycket i det här lilla nätet som jag hade. Så att det vart det vart. Några små fläckar här och där vart det i alla fall. Men vi tar lite 3D-gel istället. Och den torkar genomskinligt. Så att det kommer inte bli såna här vita fläckar när det är klart. Utan det blir bara lite textur av det hela när det har torkat. Så ni ser, ju mer det torkar desto mer försvinner det vita så att det blir mer och mer genomskinligt. Och så lite sån här collage paper. Sån här genomskinligt. Men jag kom på att den syndes lite väl mycket mot den röda så jag ska ta och måla lite rött på baksidan av den där så att den smälter in lite mer. Jag vill inte att den skulle bli så fruktansvärt vit mot bakgrunden. Så på med lite, jag tror att det är Crackling Campfire, den här lite orange-röda faktiskt. Och så dit med den igen, så då smälter den in lite bättre. Och så tar jag en av de andra röda där och försöker måla över lite kanter så att den
Ja, passar in lite bättre. Plockar jag fram mina utstansade funky wreath. Det är små kransdelar. Så det är två olika modeller på dem som kommer i samma set med dies. Det är också Timpans design. Så jag har stansat ut dem av något. Ja, jag skulle tro att det är något skräppapper med lite olika färger. I något brunmelerat höstigt. Så det tog jag reda på. Och så på med lite tråd också. Bygger vi upp ett litet skatbo här, tänker jag. Så det blir några lager utav det här. Och lite sisal, som är sånt där stelt, trådaktigt. Och så ett nytt lager med krans. Och så tänkte jag att vi skulle ha en liten sittande sån här paper doll. Så jag valde ur min Halloween-påse. Så på med lite 3D-tejp. Och lite extra lim just för att det är så otroligt mycket grejer under där. Sen kommer jag på att jag ska lägga några pappbitar emellan i cirkeln där för att stötta upp den lite grann. Kransen vart så tjock i sig. Och så vart en liten ops på sidan där för att torka bort limmet. Så, där satt han väl bra. Inuti kransen. Ja, som gjort för det där han. Och så lite Halloween clipping stickers. Med lite Halloween texter. Något som kan passa bra här. Massa tokroliga texter i de där. Och så plockar vi fram lite bokstavstämplar då. Så vi börjar med Tims lite större. Så får man ju helt enkelt göra det i flera omgångar när man bara har en bokstav utav vissa. Och så tar vi fram lite fler bokstäver. Lite mindre så vi kan skriva ett längre ord. Samma sak där, vi får göra lite omgångar. Och de små är från Hänglar och Wings. Så långt kom vi innan vi behövde någon mer bokstav utav samma. Försöka passa in där. Så göra rent dem och sätta tillbaka och behålla dem som vi behöver en gång till.
Så, frightening fall fick det bli min sann. Hösten kan ju vara lite skrämmande ibland. Beror på hur man ser det. Och så tänkte jag på lite mer glitter. Så det här är en sån här stickelsgel på burk. Och i den här glittergelén då så är det små stjärnor just i den här. Den är guldfärgad så jag tyckte den passar bra. Så kletade jag ihop det lite grann i kransen där. Så lite lagom att bre på. Och så avslutar jag med ett litet datum då när den här varit gjord. Ja, då var den klar då. Stort tack för att du hängde med och kikade. Ha det så gott. Hej då tills vi ses igen.